with your band. Hungin' that money and fame, now my family don't understand. Shit getting realer and realer, came up on a couple of million, I invested in some buildings, Tjej tjup och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi en player review på my man Perisic. Så jag frågade er på Instagram om ni ville se en player review på Perisic. Och jag tror 76% sa ja. Och ni ville se en player review på honom. Så att jag tänkte varför inte vi gör en player review på Perisic futtiskort. Om ni vill se mer sådana videos där jag testar olika spelare i Weekend League. Och gör... och ge er min ärliga review på dem och vad jag tycker om dem. Jag är inte den bästa spelaren. Jag brukar sluta guld 1 när jag kör Weekly League. Och jag ligger på guld 1 nivån. Kör jag Weekly League så är jag garanterat guld 1. Så att detta kommer från en spelare som är helt okej på spelet, okay? I alla fall, innan vi kör igång, glöm inte att checka Xgamer och Max Gaming. Länk i beskrivningen till dem. Yes, det var min sponsor, känns det. Det är fett gott. Och som sagt, jag dricker detta när jag spelar Weekly League för att hålla mig koncentrerad, okej? Okay? Så jag rekommenderar det sjukt mycket. Jag dricker ananasmakis nu. Och det där är min favorit faktiskt. I alla fall, glöm inte att ni kan använda kod Rami så får ni 10% rabatt på det också. I alla fall, glöm inte att subscribe nu. Och så kör vi igång med den här videon. Glöm inte följa mig på Instagram och Snapchat. Och Twitter om ni vill, jag heter en boy place. Så att, yes, vi kör igång, let's go. I alla fall, här är laget jag kör med just nu. Jag vet att Perisic är på 7 kemi just nu. Men, det är det enda sättet för mig att få in honom i mitt lag. Och 7 kemi funkar för en, Perisic faktiskt. Och varför inte, vi kör Perisic på 7 kemi. Testar honom och ser hur han funkar. Som ni ser så är Versalco. Äntligen kan jag få in min favorit högerback i mitt lag igen. Jag har velat få in honom ett tag, men jag har saknat att spela med honom. Och äntligen kan jag använda honom igen. Så Versalco är min favorit högerback på spelet. Så det är därför jag kör honom med Perisic. Vi kommer köra Perisic som högercenter mitt in-game. Men det är för att grejen är, lyssna, chatta, boys and girls. Jag hade Milinkovic Savic som högercenter mitt innan. Och han var bra som defensiv. Han var även jävligt bra offensiv. Så jag tänker Perisic kan vara den vi kan byta ut mot Milinkovic Savic. För att Savic gjorde ganska många mål för mig när han körde högercenter mitt. Och jag ville ha en mer offensiv på den högra sidan. Och så har vi Vera och Awar som är mer defensiva för mig just nu. Awar brukar också komma upp jävligt mycket, men vi kör Perisic på att han ska gå fram och Awar stannar i försvar. Sen har vi Neymar, Prime Ronaldinho och Ronaldo. Och ni ser resten av laget. Jag har ungefär 300k just nu att jobba med. Jag kommer kanske skaffa Da Costa eller Alexandro kanske om vi får tillbaka hans flashbackkort. Jag önskar till det kortet, men det kör vi med just nu, han är jävligt bra. Jag brukar även byta till den här formationen jävligt mycket in-game och köra Perisic som högercam. Och sen kör vi Dino som vänstercam och Neymar centercam och Ronaldo som striker. Perisic funkar jävligt bra som högercam också, rekommenderar honom där. Eller som striker, i alla fall. Så att yes, jag hoppas att ni tycker om den här videon, glöm inte att sova på kunden ny. Så kör vi igång med första matchen, let's go. Sätter på lite musik. Okej, första laget. AIK, okej, den här killen är svensk. Jag vet att Perisic kör som center mitt just nu, men jag ska försöka spela lite mer med honom och försöka göra några mer mål. Eller testa honom mer i alla fall. Försöka göra mål med honom sånt för videon och för att se hur verkligen han är. Ronaldinho. Jag trodde det här var hans vänsterfot. Det var inte ens grön time. Okej, Perisic. Okej, I see you. Kom in, lägg. Oh my god, Mendy. Det är just därför jag behöver en annan vänsterback. 45 minuter såklart också. Perisic. Din US... Oh my god, Perisic. Fint inlägg. Ronaldinho! Det är det jag säger till den här killen är för bra. Let's go, Perisic. Fint. Perisic första mål. Vänsterfoten också. 5-star weak foot, det är nice. Han spelar ramla. Perisic! Åh, fy fan, vilket skitmål! Okej. Han rage skit då, let's go. Ey, för det jag mötte precis, om du kollar på den här videon, shoutout till dig. Det är bra spelat. Okej.
Okej, okay, Perisic. Perisic, vad säger Perisic? Jag menar Torres. Okej. Okay. Intressant lag. Let's go, grön-timed Perisic. Fint. Hej, han gör mål som centimit. Jag ska inte ljuga, han är fet. Han är fet som centimit hittills i alla fall. Okej, okay, I see you Perisic. Let's go, Dinho. Fint, han passar matchen. Okej, okay, har vi rage quit? Jag tror inte det. Okej, okay, han rage quitar. Okej, okay, nice. Vi tar det. Sen slag. Ett Serie A-lag. Röding, Formic, Visavic, Korea. Inte det bästa laget. Belotti. Belotti är helt okej faktiskt. Han var bra i brömspelet. What? Oh my. Belotti, herregud. Let's go Perisic. Perisic igen alltså. Oh my. Det här spelet är helt sjukt. Pass musiken. Kom, prata igen. Prata. Let's go! Han flyttar på sin målvakt. Jag såg att han flyttar på honom lite. Oh, jag tänkte, okej, okay, det här är mål. 100%. Så, han flyttar på sin målvakt. Vilken idiot. Vilket avslut Ronaldo, holy shit. God damn. Vi tar det där målet, let's go. Det var inte ens grön timed. Oh my god. Oh nej, inte kick off, snälla. Snälla nej, snälla nej. Kanavaro, I love you. Kanavaro, jag f***ing älskar dig alltså. Snälla blås av, tack. Oh, den här killen är också Perisic. Let's go Perisic. Alltså han är riktigt tung. Han är riktigt fin som centimeter alltså. Han kommer upp, hjälper till upp i anfallet. Och de här extra målen gör han. Den här killen har riktigt fina fucking avslut alltså. Jag tror inte han har missat ett riktigt sån, alltså en riktig chans som är framför mål. Fan, vilket skitmål. Åh, herregud. En mot målvakten missar jag. Sweatlägen missar jag. Med sånt här gör jag mål på. Det makes no sense. Åh, oh, nej. Snälla. Snälla, nej. Snälla, nej, snälla, nej, snälla, nej. Oh my god, Versalco, jag älskar dig. Versalco, baby, Versalco. I love you. Fucking blåsa av. No man, blåsa av. Tack. Ja, oh, Ronaldo, Timothy Season. Han har säkert packt honom. Oh, Arias, högerback. Jag ska skaffa det där kortet. Oh, testa honom. Fint Neymar. Så den här killen har gjort inlägg varenda lägen haft. Och det där var ett inlägg som jag gjorde precis. Så jag tog ut målvakten för att jag visste att han skulle inlägga till Ronaldo. Och den går in. Alltså. Oh my god, han försöker inlägga igen. Alltså, det enda han gör. Det är det enda han gör. Skjut! Oh my god, jag hatar det här spelet. Alltså, jag hatar det här spelet! Han hoppar över alla mina jävla spelare och gjorde mål. Till och med min målvakt hoppar han över. Vad är det här för kort? Vad är det här för mål? Jag tog inte ens in på målvakten. Min målvakt gick ut själv. Min målvakt fucking gick ut själv. Snälla visa repris. Ah, kolla, han hoppar över allt och alla. Till och med alltså Cannavaro var i samma höjd som Ronaldo. Det är sjukt ändå. Men ändå så ni kan. Yeah, det där är min boll. Nice Cannavaro. Det är därför jag älskar det här. Han är så bra Cannavaro. Han är så fucking bra. Snälla blås av, snälla blås av, snälla blås av domaren.
Blås av! Kolla minuterna! Blås av! Tack, herregud! Oh my god, Ronaldinho, holy sh... Offside. Offside. Offside! Oh my... Oh my god. Jag försökte tajma den, men den registrerar inte andra skottet. Holy shit. Åh, oh, vilket skott. Jag försökte tajma den, men det blev ingenting. Det blev som ett vanligt skott. Slösa tid. Åh oh, nej. Nästa lag. Mbappé. Oh my god, kolla Mbappé. Hur får man såna röda? Oh my god. Jag försökte flytta på målvakten. Oh my god, vilket skitmål. Min boll. Min boll, hur har han kvar den? Den går rakt med min målvakt. Ändå går den in. Han skjuter den rakt på min målvakt. Självklart. Självklart träffar jag stolpen. Oh my god. Oh my god. Kick off, fast det var inte snyggt. Straff. Let's go. Let's go. Holy shit. Ronaldo. Damn. You don't finish the damn one. Det var snyggt det också, alltså. Jag vet inte vad hans målvakt riktigt håller på med. Tack, Cannavaro. Blås av nu, domaren. Domaren, det har gått en minut extra. Tack. Oh, shit. Det är ett fucking bra lag, det här. Oh, shit. Oh, my god. Let's go, Perisic. Det är det jag gillar med Perisic. Jag har någon som kommer upp i anfall och som center mitt. Och han gör mål för mig. Han gör många mål för mig. Jag gillar detta. Jag gillar det. Jag gillar Perisic hittills. Han känns bara lite konstigt. När det är delay så känns han lite... Han är lite svårare att styra när det är delay. Men annars är han riktigt fin. Åh, Neymar. La croqueta. Boom, grand timed. Det där var fint mål. Oh my god. Han ska börja med sina fucking... Holy shit, Ronaldinho. Och jag älskar att fucking göra såna mål. Alltså det finns inget skönare att göra såna här mål. Och jag bara älskar att göra såna här mål. Det är så fucking vackert. Det är så fint. Det är så nice. Det är så kul. Mitt fel. Jag flyttar målvakten och han sköt första stolpen liksom. Oh, damn Perisic. Vad var det för skott? Vad var det för avslut?
Bollen gick i fucking 360-50,000 grad. Wow, Perisic. Wow. Wow, säger jag bara. Det där skottet. Wow. Holy. Kolla, kolla, kolla. Boom! Det gick typ 350 km i timmen. Holy shit. Kommentera hashtag boom i kommentarsfältet, okej? Okay? Hashtag boom för Perisic mål, okej? Okay? Let's go. Damn, Perisic. Holy shit. Thank you. GG, vilken fucking match. Vi gjorde två helt sjuka mål. Först det här målet av Ronaldinho. Holy shit, kolla på det här. Damn. Och här är Perisic mål. What the fuck är det? La Grugeta, passning, passning, passning. Och first time. Var det grönt? Det var grönt. Wow. Wow. Och boys and girls, vi avslutar den här videon med det där målet som vi då Perisic. God damn, det där målet var helt sjukt. Boys and girls, den här killen, jag rekommenderar honom jävligt mycket om ni ska köra honom som offensiv, typ offensiv cam eller striker. Till och med centermitt funkar han, men jag är lite sjuk i huvudet, jag kör honom som centermitt. Ja, jag vet inte om man kanske inte borde använda som centermitt. Men jag tycker att någon som centermitt, jag kommer ha kvar i mitt lag. Och hans skott, jag kan se till er. Hans avslut, det står 91. Men lägg ett sniperkort på honom som jag har. Och hans skott blir 150, alltså. Holy shit. Och sen, han är inte den snabbaste spelaren. Det där är lite, den där pacen är lite fake om jag ska vara ärlig. Fast han är lite seg, han är lite, inte seg, men han är lite... Han är lite dålig game, inte dålig, men alltså hans kropprörelse i delayed gameplay är inte den bästa som till exempel Neymar är. Neymar är beast i dåligt gameplay, men Perisic i dåligt gameplay är inte den bästa. Så att i alla fall, boys and girls, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att subscribe om ni och like den här videon om ni tyckte om den. Ni såg jävligt snygga mål. Jag gillar att skilla, jag gillar inte att använda El Tornado, flickups, allt sånt där bullshit i det här game, i det här spelet. Jag gillar att spela fotboll och nice, snygga mål. Det är det jag tycker om. Och jag hoppas att ni tycker om att titta på det också, och inte bara titta på någon som sitter och flickar upp bollen varje jävla anfall. I alla fall, tack så fan för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att subscribe om du är ny och like den här videon. Följ på Snapchat, följ på Instagram, jag heter RamboPlays. Och glöm inte att checka Xgamer 10% rabatt om ni använder kod Rami. I alla fall, ni får det så bra, ses vi i nästa video. Ha det!